Storbritanniens premiärminister Liz Truss avgår efter endast 45 dagar. Det meddelades precis. Och idag har jag med mig Ronnie Berggren för att ge lite mer klarhet och förklara vad det här innebär. Varmt välkommen till Ronnie? Tack så mycket. Liz Truss var endast premiärminister i ett par veckor, 45 dagar. Varför tror du att hon avgår? Nej, men hon avgår ju för att hon har inte förtroende. Det börjar med de här skattesänkningarna som hon ville ha och som inte varit, de fick inte tummen upp av allmänheten, inte av experterna och inte av alla från Tories heller. Och sen så är det med hand nu, den nya finansministern. Han sågade ju det här rakt av och hon känner nu att det jag försökte göra har inte lyckats. Så Det, det är ju grundorsaken till det här. Mm. Ja, du, du ger en bra anledning här till att man kanske känner att man vill, vill hoppa av. Blev du förvånad när, när hon väl gjorde det? Eh, lite förvånad. Alltså, hoppa av, det trodde jag inte. Men, men däremot, så det har ju, alltså, får man inte igenom sin politik som, som hon inte har fått, då, alltså, i hennes fall så, så fanns det nog kanske inget alternativ. Därför att hon har inte förtroendet från partiet. För att hon har inte byggt de allianser i partiet som hon kanske hade behövt bygga i tidigare skede genom att sträcka ut den här antirasismen och hans team och sådär. Så där. Alltså, att, eh, inte helt förvånad. Jag tror att många av våra tittare och inte har så bra koll på ja, omvärldens politik och kanske Storbritanniens politik. Vad är det som kommer att ske nu? Vad, vad blir nästa steg? Eh, ja, nästa steg det blir att hitta ny partiledare och då en ny premiärminister inom en vecka. Ska det så väldigt kort tid. Och den som ligger i topp i här listan det är Liz ju Truss tidigare utmanare, Rishi Sunak och skulle han bli premiärminister så kommer det ju att ske vissa förändringar. Alltså inte de här drastiska övergripande förändringarna internationellt, därför att Storbritannien är en stabil nation trots de här snabba partiledarkasten. Och Tories är ett stabilt parti med professionella politiker, men det kommer ändå bli vissa finjusteringar. Rishi Sunak, om han blir premiärminister, han kommer inte att gå på de här mer Tachuristiska, radikala om man ska säga så, ekonomiska vägarna som Liz Truss har slagit in på utan han kommer att vara försiktigare där. Och eh, Liz Truss hade ju en väldigt tydlig och hård ton mot Ukraina, den tror jag inte kommer att förändras. Men hon personifierade ju den på ett sätt som kanske inte Rishi Sunak gör. Han kommer att göra det, men kanske mer slentrian än med, liksom, med hjärtat som hon har gjort. Att det är väl det som jag skulle säga är kanske de mest konkreta förändringarna med ett nytt partiledarbyte. Mm. Det blir väldigt spännande att se de förändringarna inom så kort tid som en vecka. Lite snabbare puckar än här i Sverige kanske. Stort tack för att du var med här på Riks och gav oss lite mer klarhet i det här Ronny Berggren. Tack. Och tack för att ni har tittat på Riks.